Hej på er! Just nu är det samma dag som jag filmade första videon av det här testet av Indie Beauty som är Therese Lindgrens märke. Alltså jag spelade in den videon tidigare idag. Och jag ska ju nu då som sagt, som jag pratar om i den här videon, testa de här produkterna under en veckas tid. Så att jag tänkte ju att jag kan ju lika väl ta och börja sätta igång och filma det här redan nu. Jag ska använda några av produkterna och liksom rengöra ansiktet, jag har ju smink sen tidigare idag. Jag tänkte i alla fall att jag lika gärna kan börja den här videon redan nu och sen liksom filma lite under veckans gång och se vad jag tycker om produkterna. Och jag såg att det var en del kommentarer om att man egentligen ska använda en hudvårdsserie under typ 2 månaders tid eller 1 månads tid för att få det bästa resultaten, och jag vet, jag håller med. Men jag orkar inte vänta så länge, så det är väl dumt av mig egentligen. Men sen så är det så att jag känner min hud bäst. Och jag märker skillnad på produkter väldigt snabbt. Så att jag har aldrig liksom hållit på och använt en hudvårdsserie i en månads tid innan jag märker någon skillnad. Utan jag märker skillnad på, alltså från en dag till en annan så. Så att jag ser ju inte att det är något problem för min hud. Men ja, alla har ju olika hudtyper såklart. Nu har inte jag det här stativet som jag hade förut, så att ni är lite väl långt bort. Men ni har ju redan sett lite ingående när jag testade alla produkterna i den förra videon. Men jag har i alla fall hämtat hit rengöringsmosset, facial tonern, vi har nattkrämen, vi har serumet och ansiktsoljan. Så att jag ska i stort sett göra på samma sätt som förut idag. Men att jag inte har alla produkterna. Visst är det så? Jag har inte ögonkrämen. Ja, jag får ta den sen. Eller behöver jag ens den? Eller kanske jag behöver, jag vet inte. Med den här rengöringsmossen så vill jag faktiskt testa att använda den som en sminkborttagning. För att det står ju på den att den tar bort smink. Så jag tänker helt enkelt att vi ska testa att göra så här. Alltså lägga på en pad och testa att ta bort smink. Jag vet inte om det funkar. Jo, det gör det ju. Åh, oh, hallå. Ja, jag vet inte om det funkar jättebra kanske, men ja, jag vet inte, det blir lite knepigt. Alltså det går ju bort så, men det är ju lite trögt. Jag gör så att jag tar vanlig sminkborttagning. Det här kommer ta för lång tid. Jag vet inte om jag redan är ursäktat, men det är ju en fläkt igång. Jag kan inte stänga av den. Tyvärr. Väldigt irriterande, jag vet. Oh. Oj, tjena. Nu ska jag ta och rengöra ansiktet då. Nu tar vi, oj. Nu tar vi mossen, men nu tar vi mossen då. Nu ska jag gå in och använda tonern. Nu tar jag serumet. Lägger det i hela ansiktet. Precis som förut. Och sen så kommer jag göra nu på samma sätt att jag blandar ansiktsoljan och nattkrämen. Så som jag gjorde med dagkrämen förut. Jag tyckte att det var väldigt nice faktiskt. Så jag tar upp lite i pimpetten. Oj, 3 droppar ska det vara. Så, någonting. Jag vet inte hur mycket man ska ta alltså. Så blandar vi detta lite i handen. Oj, den här blir ju helt vit. Det blev inte dagkrämen. Men jag kan tänka mig att den här kanske då är ännu tjockare i konsistensen. För att den ska liksom jobba under natten. Nej, men ska jag se ut så här nu? Så här när man skickar ett godnatt till pojkvännen. Han kommer ju undra vad jag håller på med. Okej. Okay. Jag kommer ju skrämma iväg honom. Okej, okay, vi får hoppas att det här sjunker in nu lite snabbt. Åh, kära. Ja. Vad gör jag inte för YouTube? Ja, det var då faktiskt alla produkterna. Jag ska lägga ögonkrämen sen, men den är i mitt rum nu. Men so far, so good. Förut idag så var ju det så himla rött i mitt ansikte och jag fick ju smått panik. Men nu är det ju rött för att jag har hållit på och liksom gnugga så. Men överlag så har det alltså försvunnit allt det där. Och som ni ser så är det även lugnat sig med finnarna, de börjar redan försvinna. Så det är skönt, så vi får se hur det ser ut nu framöver under dagarna så. Men som sagt, jag märker skillnad på min hud väldigt fort när jag använder nya produkter eller bara testar nya grejer. Det går väldigt snabbt liksom. Det är liksom den typen av hud jag har. Idag är det onsdag och jag har nu helt enkelt använt de här produkterna i 3 dagar. Ja, så blir det. Jag tänkte bara ta och visa hur min hud ser ut. För att, alltså som ni ser, den är ju mycket, mycket bättre, för att det var ju fett kaos i måndags. När jag testade produkterna. Men alltså som ni ser nu.
Det ser ändå bra ut det här. Så att det är skitkul. Och alltså min hud i allmänhet, alltså den är så len och så mjuk. Ja, mjuk är den. Alltså det är någonting med, jag gissar på att det är de här oljorna och serumen. Alltså det är helt sjukt. Jag har aldrig liksom märkt en sån himla stor skillnad tidigare med alltså att huden blir så mjuk. Jag har höga förhoppningar för det här alltså. Jag tror att det här kan bli riktigt bra alltså. Nu är det söndag och jag kommer med en till sån här uppdatering om hur det går med produkterna. Och som ni ser, jag står inte i mitt egna badrum utan jag är hos Carl, så det är därför. Det som är lite intressant nu liksom så här, hur har det gått om liksom att uppehålla den här väldigt stora hudvårdsrutinen när jag är iväg. Och som ni kanske förstår så har inte jag kunnat liksom dra med mig alla produkter, för det är ju väldigt många produkter så. Men jag är ändå liksom strävat efter att fortsätta med det här och testa de här produkterna, även för jag inte har kunnat ha med mig alla så. Men jag kan visa dem jag har haft med mig. Och då har det varit liksom rengöringen, för att den är liksom nästan med huvudprodukten om man ska säga. Och sen de här två, det är dagkrämen och den här ansiktsoljan som jag blandar, och jag gillar den blandningen, så då tog jag med mig dem. Jag tog inte med mig, jo just vänta, jag har en till. Jag tog även med mig ögonkrämen och sen så den här face misten för när jag sminkar mig. Jag tog inte med mig nattkrämen just för att alltså såhär, hur mycket kräm ska man med sig? Och samma sak med serumet, alltså det blir för mycket liksom, det funkar inte. Och jag har en liten packning liksom. Och sen jag tänker lite så här: kräm som kräm. Jag tror inte det är en himla fara om jag liksom använder dagkrämen till nattkräm så liksom några gånger. Det, eller bara i allmänhet, alltså såhär kär någon tänker jag. Hittills. Alltså jag tyckte att det gått väldigt bra och jag gillar ju produkterna. Jag tycker att de är fett himla nice. Nu tar jag då rengöringen. Pinnarna har ju försvunnit. Det var någon här kvar, men alltså såhär, jag har ju tyckt att det funkat väldigt bra. Och jag har ju inte fått mer finnar, utan det har ju försvunnit det jag hade liksom. För det vissa har ju skrivit såhär att när man börjar på en ny serie så kan det vara så att man får finnar, men det har inte jag fått något av liksom. Jag tar ju liksom två droppar då helt enkelt av den här ansiktsoljan. Lol. Vad vill han mig nu? Han är liksom där borta. Men lol. Det är roligt. Hallå, ska inte du vara med? Kan inte jag få smörja ditt ansikte? Du kommer älska de här produkterna. Du förstår inte. Det här är liksom guld. Nej, tack. Inte det. Då blir det i alla fall en av oss som har ett goals ansikte. Nu är det onsdag, så att det har gått ja, men en och en halv vecka sen. Eller blir det en och en halv? Ja. Jag började förra måndagen, så det är väl en och en halv vecka sedan jag började använda de här produkterna. Och jag har ju alltså försökt stenhårt. Alltså jag har nog inte gått en enda dag utan att jag använt de här produkterna. Alltså överlag så är jag otroligt nöjd. Alltså jag tycker att de här produkterna är riktigt bra. Och jag har inte liksom något negativt att säga om hur produkterna presterar på huden. För att min hud har blivit så otroligt mycket mjukare sen jag började använda de här produkterna. Det är någonting som jag har märkt extremt tydligt. Och jag har även märkt hur fint sminket ligger nu. Det är någonting som har hänt. Och jag gillar det. Jag tycker det är så nice. Jag har ju då liksom använt hela den här rutinen. Alltså, ja, det ska vi se här. Och det är ju liksom otroligt mycket produkter. Det är 9 produkter, så det är ju en hel del. Och när man liksom använder dem så blir det ju, men åtminstone 6 produkter i en rutin. Sen så har man ju liksom nattkrämen och byta ut dagkrämen med. Sen har man den här ansiktsmisten och sen ansiktsmasken. Men det är ju, ja, 6 produkter. Det är ju en del och det tar ju lite tid. Och det gäller ju att man orkar det morgon och kväll. Så det har ju tagit lite tid. Men jag är ju väldigt nöjd med hur resultatet blir. Så att jag klagar ju inte på att det är många produkter. Men det är ju många produkter. Så att har man inte den tiden så behöver man ju inte köpa alla produkterna. Det är ju så. Jag tycker verkligen att det är värt att testa den här serien. För att jag kommer fortsätta använda den här. Det här är min holy grail just nu. Och Aco Spotless. Alltså de två. Jag älskar den. Jag tycker den är så nice. Jag vill fortsätta testa den här serien helt enkelt. Men om man vill liksom testa serien. Och inte liksom vill köpa alla produkter. Så skulle jag väl säga att man kan köpa rengöringsmosset. Sen tycker jag dagkrämen. För att man behöver ju en kräm helt enkelt. Och så skulle jag säga den här facial oil. Jag
älskar den här. Och jag älskar att blanda den med dag- och nattkrämen. Jag tycker att det blir så nice på huden. Alltså verkligen. Så att vill man testa serien så tycker jag de här tre kan man ju börja med. Sen kan man ju köpa till lite fler grejer sen om man känner för det. För jag gillar ju tonen. Jag älskar ju toner, så jag tycker det är så fräscht på huden. Och sen serumet. Det tycker jag också var fett himla nice. Men jag gillar ju ansiktsoljan mer. Nattkrämen också. Alltså allt är nice. Och den här ansiktsmisten har jag ju älskat att sätta ansiktet med när jag har lagt smink. Jag tycker att det blir så fint resultat efter. Att sminket ser så naturligt ut, att det sjunker in fint i huden. Att det inte blir den här pudriga känslan som det blir när man använder liksom så här puderprodukter helt enkelt. Jag tycker det blir så fint och man får ett litet glow. Jag älskar den här. Och sen så har vi ju ansiktsmasken. Den gillar jag. För jag gillar ju ansiktsmaskar som verkligen, man känner att det jobbar, att det händer någonting. Så att det inte är så här, aha, händer det någonting? För att man märker typ ingen skillnad. Men den här, man märker skillnad. Den är väldigt, väldigt dryg. Så det är nice. Om man kollar på de andra produkterna så ser man ju ändå att det har tagits en del. Det här är liksom bara på en vecka liksom. Så den håller väl kanske i en månad då. Och sen så hade vi den sista produkten och det är ju ögonkrämen. Alltså ärligt talat, jag märker ingen skillnad. Så att den här... Visst, den är väl kul att ha och jag använder ju den för att jag har den. Men inte märker jag någon skillnad så speciellt. Det är väl inte den första man köper om man vill testa något från den här serien helt enkelt. Men överlag, jag är skitnöjd. Och jag tycker faktiskt att det här var en bra serie. Och jag kommer fortsätta att använda den för att jag vill se hur det blir liksom lite längre över tid så, ifall det blir någon annan skillnad. Jag hade ju en massa finnar i ansiktet när jag började det här testet och var väldigt röd och sådär, och jag har inget sånt kvar längre. Men det är ju väldigt svårt att avgöra om det är tack vare de här produkterna eller för att jag har tagit bort något i min kost. Jag vet inte, det är väldigt svårt att avgöra. Men finnarna är inte kvar i alla fall, och det är ju positivt. Så man får väl hoppas att produkterna har gjort någonting för att ha hjälpt mot det liksom. Men ja, jag hissar den här serien och jag diggar den. Bra Tessan, jag är nöjd. Så ja hörni, detta var då allt för detta Indie Beauty-testet. Ta gärna och likea videon om ni tyckte om den. Ta gärna och kommentera om ni har testat någon av produkterna och vad ni tycker i så fall. För jag är skitintresserad av att veta. Och glöm inte att prenumerera och klicka i klockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!